Ja men åk upp vill inte göra så får du betala 600 spänn så får du ett riktigt vattenpass. Ett startkit. Startkit, ja. Det värsta av allt är att den här jäveln rostar fast. Break free, jag har det i nästa startkit. Han har ju en flaska VD40 sådär. Ja. Men sen har jag en som jag fick av... du och jag beställde via Pansar. Den här, den funkar klockrent. Det var ju den jag bröt av. Ja. Ska jag visa hur jag gjorde utan att göra det? Får jag det Glenn? Jag gjorde så här. Och så tyckte jag att jag behövde ta i lite grann. Så här. Och han gick av här. Ja, men det måste vara en lite sämre variant. De här är tillverkade i Kina. Ja, men den här fungerar bra. Ja. Jag har tagit i som satan med den. Ja, det gick inte med min. Som sagt. Åh, vad det bästa! Ja! Hur menar du? Vänta, var inte det lite grann så som jag förklarade precis? Ja. Man tog i lite grann, det pling! Åh, jag Den här, den är hård. Ja, den håller.